Mina luftrör är alltid ansträngda. Jag är hes ständigt och droppnäsa. Irriterad i ögonen. Vi är väl en 6 stycken uppe på vår avdelning då. Som har liknande besvär. De andra, vissa av dem har känt bara efter några dagar. Och vissa har det kommit som i mitt fall där det har varit lite pö om pö. Man vill egentligen ha ett svar på hur pass farligt detta är och vad kommer det ge längre fram.